Tack så jättemycket. Och tack så fantastiskt mycket för att jag har blivit årets alum. Det är en ära som jag nog aldrig hade kunnat fundera på. Jag hade skam till sägandes inte ens koll på att det fanns någonting sånt, om jag ska vara riktigt ärlig. Men det gör det ju inte mindre roligt att ha fått den utmärkelsen och att stå här idag och prata för den här lilla gruppen, men som jag förstår en mycket större grupp på andra sidan tavlan där. Vi har ju alla fått vänja oss vid att prata med skärmar och inte prata med folk längre. Och det känns ju som en liten utmaning, men jag ska göra mitt bästa. Jag har ju levt en liten annan värld än Linnea, men det var ju lite roligt att det finns kontakter mellan nästan alla världar. Jag kommer komma tillbaka till det lite grann, men jag kan själv komma ihåg hur jag, när jag jobbade i Laos, så ska man ha en kylkedja för vacciner. Jag höll på med vacciner. Och hur jag satt och svor över de här fotogenkylskåpen som aldrig egentligen fungerade ordentligt utan alltid betedde sig konstigt på olika sätt. Och vi tittade avundsjukt på de små anläggningarna som fanns då med solceller som drev lite radiostationer och liknande, men inte mer än så. Så det är jätteroligt att höra hur fantastiskt mycket världen går vidare och hur mycket bättre det blir på många sätt. Det här med kylskåp är ju inte helt lätt. Det var ju lite fascinerande att komma på att de kylskåpen som vi använder som fotogendrivna, de tillverkas faktiskt i Motala, några mil bort, som var det då det enda stället i världen som fortfarande tillverkade fotogenkylskåp. Förhoppningsvis, höll jag på att säga, som har även de gått i graven och att man har mer normala kylskåp. Man är ju innovativ i de här länderna. Och jag kommer fortfarande ihåg hur man hade ont om fotogen uppe i någon nordlig provins. Det var långt att komma. Och då kom man på att man kan använda flygplansfotogen. Fotogen som fotogen. Men det finns teknister här som kan tala om vad som händer när man försöker driva en fotogenlampa med flygplansfotogen. Det blir inte så mycket kvar av varken lampan eller kylskåpet efteråt. Men vi lever i en konstig värld, som sagt. Det var väldigt länge sedan jag var här i Linköping på universitetet, tyvärr. Jag hade lite kontakt med prioriteringscentrum under någon period, men annars inte haft så jättemycket kontakt hit. Så det var fantastiskt roligt att komma hit i förmiddags och se de här gamla delarna av sjukhuset som jag kommer ihåg från min tid där och så vidare. Och hur hamnar jag då här, så att säga? Linnea sa lite om slumpen. Och det är väl så att slumpen spelar rätt stor roll i vårt liv. Även om, jag tror det var Ingmar Stenmark eller någon gång som sa att det här med slump och tur, det är väl så att det har med slump och tur att göra. Men det är de som tränar mycket, det är de som vill mycket. Det är de som ser slumpen och talar om, och det är de som har tur. Så det är nog inte riktigt så enkelt att det bara du råkade springa på någon linje. Utan det fanns någon drivkraft bakom. Men för mig var nog Linköping rätt mycket slumpen. För en, när jag hade gjort min AT upp i Östersund och började fundera på var ska vi ta vägen nu någonstans. Efter två somrar i Östersund så var vi rätt övertygade om att nej, det här klimatet är nog lite för bra för oss. Och vi var på väg ner till Kalmar och då ringer min far som då bodde här utanför Linköping och frågade: kan ni inte komma hit och ta hand om vårt hus några år? Och jag ringde till infektionskliniken, Anders Forkman som chefen då hette på den tiden, som var extremt snäll och vänlig person. Han sa, självklart, vi fixar ett jobb till dig. Och på den vägen är det. Så det handlar väldigt mycket om de här sakerna som dyker upp och att man hugger på intressanta saker och kanske inte är så tveksam om man ska skicka med någonting. Så att, om man tänker efter bakåt, och det gör man lite grann när man börjar få de första breven från pensionsmyndigheten och när man får istället för läkartidningen får en tidning som heter Seniorläkaren. Jag har inte haft så mycket åldersnoja förut, men det där känns inte riktigt bra. Så är det väl liksom. Det är inte, man ångrar ju väldigt sällan saker som man gjort. Men man ångrar ju saker som man inte har gjort. Och det tror jag ofta man ska tänka på. Så jag kom hit på infektionskliniken som då låg i helt andra lokaler än nu. Men det var en väldigt trevlig klinik, väldigt trevlig gäng läkare och jag trivdes jättebra. Det var ju en universitetsklinik så diskussionen om forskning kom rätt tidigt. Och ett tag höll jag på att glida in på att forska om immunsystem och serösa meningit. Och jag kände mig kanske aldrig riktigt hemma i den världen.
Och sen en dag så åker jag sen annons i tidningen om att man sökte, Sida sökte folk som ville jobba som biträdande experter i olika delar av världen. Och åkte upp till Sida och fick så småningom det här jobbet. Och landade något år senare i Laos. Som jag berättade lite grann om tidigare, där jag hade hand om bland annat vaccinationsprogram, men också program för olika barnsjukdomar, hur man behandlar diarréer och sånt på ett enkelt sätt. Kanske de två största uppfinningarna vi någonsin gjort inom medicinen. Vacciner som ju räddat miljoner barn, och den här vätskeersättningen som ju räddar fantastiskt många barn med diarré. Hur små enkla lösningar, återigen lite åt Linneas håll, hur man kan hitta enkla lösningar på komplexa problem, och det kan göra så fantastiskt stora skillnader för på folk i världen. Så de två programmen jobbar jag där med under 3 år. Och det ändrar nog väldigt mycket min framtid, tror jag, på många sätt. För det var då jag kom på det här att det är jättetrevligt att jobba med patienter och individer och sånt. Men den stora skillnaden, om man nu ska liksom prata om det här, vad man brinner för, så att säga, det gör man genom att skapa de här systemen som finns på plats, som kan lösa problemen för många. Och hur man kan hjälpas åt med det. Och då, i den medicinska världen, så blir det ju då mycket folkhälsan man kommer till. Ett ämne som verkligen inte var något stort ämne när jag läste i Lund på 80-talet, kan man inte påstå. Så det var ju ingenting som man fick med sig som modersmjölken som medicinare precis. Så det kan jag så här efteråt tycka är sorgligt. För att det är ju ett jätteviktigt område för medicinare. Och någonting som vi verkligen borde tänka och jobba väldigt mycket mer med. Men som tyvärr har varit lite undanskuffat i Sverige under lång tid. Men börjar väl komma fram även här hur viktigt det är att jobba på befolkningsnivå, få strukturer på plats och så vidare. Och kopplat till folkhälsa är ju liksom då epidemiologin liksom en av de tunga vetenskaperna. Hur kan vi på ett bra sätt liksom mäta hälsan i befolkningen? Hur kan vi hitta problemen? Om de nu är brist på el eller vad de är brist på andra saker som kan verkligen göra stor skillnad för folkhälsan. Och hur kan vi mäta om vi förbättrar de problemen? Och det var då jag kom tillbaka till kliniken och fortsatte jobba där. Trivdes väldigt bra med det. Och sötte på Lena så småningom. Jätteroligt att du är här. Och vi började prata om lite problem som man hade på hjärtkirurgen på thoraxkliniken på den tiden. Att man såg en del konstiga infektioner som man inte fick riktig koll på. Orsakade av koagulasnegativa stafylokocker, som är ju liksom en snäll liten hudbakterie som vi normalt sett inte bryr oss om. Ungefär som coronavirus som vi normalt sett är en liten lätt förkylning som vi inte behöver bry oss så mycket om. Och man fick det liksom inte. Och då inledde vi min forskarkarriär där. Väldigt spännande, och jag fick god hjälp av dem. Liksom början till kunskapen jag hade i epidemiologi och försöka förstå vilka var det som drabbades, hur drabbades de? Hur skulle man bättre kunna hitta dem tidigt och hur skulle man kunna behandla dem på ett bra sätt? Och det som så småningom några år senare blev min avhandling. Och väldigt roligt. Avhandlingar är ju bland som de är. Det är ju inte liksom någon sån här gigantisk Nobelpris forskning som man bidrar om. Men jag hörde flera år efter det att något avtryck hade jag gjort för en kurva med CRP-värden. CRP är ett protein som man mäter för att se om man har en infektion på gång i kroppen eller inte. Och normalt sett brukar man säga höga värden, du har en infektion, du behöver behandling. Men efter just thoraxkirurgi så får man väldigt höga värden bara av kirurgin. Och den där normalkurvan som jag hade tagit fram som en del av min forskning, den hängde fortfarande på tavlan på thoraxkirurgen, så att de skulle kunna ha lite is i magen och inte sätta in antibiotika första dagen någon hade ett högt CRP-värde. Så att ibland är det de små detaljerna som gör skillnad. I den vevan innan jag åkte iväg så hade vi ju den här berömda patienten med någon form av blödarfeber i Linköping. Ja. Kom in i sluttampen där lite grann. Jag tog emot honom när han kom tillbaka efter att ha legat på IVA under långa tider. Och sen när jag kom tillbaka från Laos några år senare så var liksom den andra delen av min så att säga, utbildning och utveckling på LIU var ju då att då skulle LIU bli ett slags centrum för blödarfeber sjukdomar i Sverige. Och jag fick
av Arild Fredén som då hade blivit chef, lite grann upptaget att leda det. Och med den specialbyggda enheten som fanns så fick jag med hjälp med en massa andra människor, så småningom byggde vi upp ett team som jobbade med de här. Väldigt roligt, för återigen handlade väldigt mycket om att få ihop de här olika delarna. Hur ska vi få intensivvårdsläkare att jobba tillsammans med laboratorieläkare, med infektionsläkare, röntgenläkare och alla för allt. Det var liksom ett litet minisjukhus i sjukhuset som vi startade upp där. Det är verkligen spännande. Det finns fortfarande kvar idag. Vilket också är roligt att när saker faktiskt är hållbara på det viset. Men i samband med det så fick jag också chansen att åka iväg på en kurs i epidemiologi och folkhälsa. Jag hade liksom egentligen bara petat i de där områdena tidigare nere i Frankrike, som organiserades av EU på den tiden i ett program som heter EP1 för epidemiologer som ska jobba med framförallt infektionssjukdomar, och fick träffa liksom topparna i Europa på det här området. Enormt inspirerande, 3 veckor av liksom den bästa kursen någonsin varit på. Och lärde mig vansinnigt mycket, som jag dels fick mycket nytta av den forskning jag höll på med, men som också gjorde att jag började brinna ännu mer för de här frågorna. Träffade då återigen en slump Johan Giesecke, som då var statsepidemiolog på den tiden. Och vi pratades vid lite grann där nere, och några veckor senare så ringde han, och som också var en man som liksom högg på allting, som hade, han hade råkat få pengar någonstans, kunde starta ett projekt med att jobba med baltstaterna om hur vi blir bättre på infektionsepidemiologi och smittskydd i hela Östersjöområdet. Och frågade om inte jag ville komma upp och bli projektledare. Och åter var den här slumpen som dyker upp och som man väl ska hugga på om man tycker det är roligt. Och återigen på den vägen är det. På det sättet så gled jag in i myndighetsvärlden. Började jobba ännu mer med smittskyddsfrågor. Jag hade ju varit biträdande smittskyddsläkare lite grann hos Bengt Norman här nere, men nu hamnar jag då på smittskyddsinstitutet. Men kunde hålla kvar min forskning och göra klart den ändå. Och det var väldigt roligt. Och just för vi var ju inte många i Linköping som då jobbade med epidemiologi och den typen av forskning, utan det har ju växt mycket sedan dess. Och infektionsmedicinare har egentligen klassiskt liksom gjort sin forskarutbildning på labb, utan liksom att kunna öppna dem och plocka ihop de bitarna var väldigt roligt. Så sen hamnade jag i myndighetsvärlden, och det är ju på tal om att byta mellan olika världar, att liksom gå från universitetet till någonting nytt, så är ju, jag tror för många studenter, och det kanske återigen ett medskick, att det är ju faktiskt en rätt intressant värld på många sätt. Man ser liksom framför sig den där gråa personen, statstjänstemannen som är allmänt tråkig och sitter där och stämplar papper hela dagarna. Men det är ju ett, speciellt i dagarna, en helt annan typ av arbete som inte handlar så mycket om att stämpla papper längre. Den är ju väldigt mycket en värld där man träffar enormt mycket olika delar av samhället. Väldigt inspirerande och väldigt roligt. Och där vi nog från medicinsidan tyvärr inte har riktigt förstått hur viktigt den där är. Inte minst eftersom den världen ju i en svensk kontext i väldigt stor utsträckning består, är ju en slags koppling mellan forskningsvärlden och den politiska världen. Alltså det är många gånger den vägen som mycket av forskningen mer eller mindre behöver gå för att ordentligt implementeras i politiska beslut och sånt. Så därför är det en väldigt central ställning man hamnar i, och en väldigt viktig ställning, och där jag tror många av vårdutbildningarna skulle tänka mer på att det där är en värld som man också behöver tänka på och öppna för och fundera på om man inte kan, om inte det där kan vara någonting. Om man vill göra någonting som inte liksom är patientcentrerad utan jobba mer med strukturfrågorna. För det handlar ju väldigt mycket om det. Hur får vi till rätt struktur på plats? Hur sammanfattar vi den här kunskapen som finns där ute, som är ju så enormt stor många gånger, så att den verkligen behöver en översättare för att kunna liksom tas ut i en verklighet. Vi räknade nyligen bara på covid-19-området så publicerades det 300 nya vetenskapliga artiklar om dagen. Och det är ju sådana mängder så att liksom,
man förstår verkligen hur den politiska nivån och hur mycket av den olika nivån i samhället som behöver använda forskning, hur de står liksom. Hur ska vi kunna hantera det här på ett rimligt sätt? Och där tror jag myndigheterna kan och borde spela en väldigt viktig roll. Och det är väldigt roligt att vara med i den rollen. Så att, som sagt, återigen ett litet tips. Olika karriärvägar, man kan gå mot små företag. Men man kan också gå mot stora myndigheter, för även då får man göra allt mellan att stå på presskonferenser, prata med Svenskt Näringsliv eller diskutera med Stockholms kollektivtrafik hur långt det ska vara mellan personerna för att de ska kunna fortsätta köra sina bussar. Så att även där så får man syssla mellan allt mellan himmel och jord. Så det har varit en väldigt spännande och väldigt rolig resa jag har fått göra på det här sättet. Jag är väldigt tacksam till Linköping som gav mig basen till det här för många, på många olika sätt. Bredden och de olika aspekterna, kontakterna ute i världen på många sätt. Sen har jag liksom också haft väldigt mycket nytta av min forskarutbildning. Jag har faktiskt kunnat fortsätta göra en del forskning. Jag har haft några doktorander. Hållit på med vaccin och vaccin, hur man använder vacciner på ett bra sätt även i Sverige, vilket är viktigt. Hållit på en hel del med diskussioner med blodgivning. Hur man kan räkna på hur säker blodgivning kan göras från olika grupper. Håller på en hel del med HIV, hur smittsamt det är och hur vi kan idag känna oss säkra på att vi faktiskt, en välbehandlad HIV-smittad person, kan leva ett normalt liv. Så att flera av de sakerna som liksom, där vi från vetenskapen kan lära oss saker som sen kan komma vidare. Vi får en säkrare blodgivning. Vi får faktiskt HIV-positiva personer i samhället kunna leva ett bättre liv. Och där har liksom den här rollen på myndigheten varit en viktig översättning av de kunskaperna. Men återigen, ett jättestort tack för den här stora äran. Fantastiskt roligt att vara här. Och hoppas att lite tips har kommit vidare till er som fortfarande sitter i utbildningen på olika sätt. Tack så mycket.